Mr. Bombastic. We order some bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy. Mr. Lover, lover. Nej, jag har typ dåligt batteri. Men sluta, du kan inte. Kan inte sluta för en sekund? Hi, welcome to Clara's world. Over here we have Eva, and over here we have... Vänta. Nej, det är svårt. Oj, jag svällde in. Vad har vi datasal? Det vet jag. Björn, har vi datasal idag? Har vi datasal? Ja. Yes, box. Yes. Yes. Filmar du? Ja. Ja, nu är jag färdig! Jag filmar här. Ja, ta en bild. Jag spelar in. Tja. Jävla fint vad det är. Ringna det! Ja, jag vet, jag går som en gravid kvinna. Filma. Fan, jag... Måste vi smaka efter? Nej, gör något. Smaka. Då är det skolfoto. Nu är det då Astrid som ska ta foto. Här, är hon? Alltså har du slutat nu eller ni verkligen? Nej, om en timme. Ska jag göra det? Ja, det verkar som att alla ska gå.